Mitt i sommaren med Europamästerskapet inför nystarten av Allsvenskan. Här är VTV Fotboll med ett unikt möte. De stora huvudstadsklubbarna runt samma bord i ett gemensamt samtal om allt från aktuella frågor till några tidlösa dilemman. Här är sportcheferna för AIK, från Djurgården och representant för Hammarby i ett öppet och fritt samtal på neutral plan såklart. Ni är välkomna att titta och lyssna och ni är precis lika välkomna att snacka. Thomas, till att börja med, varför duger Henok Goitom bara till att träna AIK tillfälligt? Nej, vi har sagt att han är under värdering för att ha en framtidig jobb i AIK, alltså som huvudtränare, och han har fortsatt det, samman med några andra bra kandidater. Så det är en värdering som blir gjort i löpet av ett par-tre veckor, tänker jag, och så är vi i mål. Kommer Olof Mellberg under säsongen också? Nej, alltså jag såg han var klar för AIK. Ja. Alltså media är på oss där, men Olof gör en väldigt bra jobb i BP och samma med assistenten sin. Vi får se hur han... Har ni en diskussion? Nej, det har vi inte. Nej, vi har inte det. Nja. Är det mycket nja nu, Bosse? Ja, det kan vara mycket nja. Okay. Hur mycket sämre lag är ni utan Lukas Bergvall till hösten? Nej, det är klart att det är en av Sveriges största talanger som har haft en otroligt bra vår. Som har kunnat fokusera samtidigt som han skrev på ett 5-årskontrakt med Premier League. Så växte han som spelare, och det är klart att i vissa av matcherna så var han totalt matchavgörande. Men det är ju också en utmaning som vi alla tre står inför, att det är omsättning på att unga spelare går vidare, och det är liksom vårt uppdrag att hantera det, och det känner jag mig trygg med. Micke, ni har bantningskrav på er. När börjar brandrean? Ja, vi kanske skulle börja där. Jag säger du till dig. Ja. Jag skojar. Vi måste gå ner allihopa, både i vikt och i numerär. Och, nej, men vi håller på. Jag håller inte på. Men vi håller på och banta ner truppen med några namn. Och det är väl ett arbete som kommer att fortgå här under sommaren. Jag är ganska trygg med att vi kommer komma i mål med dels det och också lite grann och liksom effektivisera våra kostnader så att vi har de investerade kronorna på planen. Hur pass krisigt är det? För det har låtit lite så. Ja, det har låtit så, men det har egentligen aldrig varit. Det är du som har låtit. Ja, jag har försökt att tona ner det, tycker jag. Nu är det definitivt ingen kris. Tvärtom, nu mår vi väldigt bra. Vi har ett väldigt högt truppvärde och vi har en oerhört bra träningsverksamhet, och vi har många talangfulla spelare som också har börjat att vinna matcher åt oss, så att vi är på ett jättebra ställe. Kul att ha er här allihopa. Venström Television, fotboll, välkomnar. Hur ofta snackar ni tillsammans eller sinsemellan? Ganska ofta egentligen. Alltså, Bosse och jag är ju grannar. Grannar i stan. Ja. Så att, vi har haft några kosliga middagar tillsammans. Ja. Och ja, mycket har vi jobbat ihop i olika roller och sett på många år. Ja, precis. Så att, och sen blir det lite sådär, de praktiska i vardagliga frågor och kanske lite biljetter ibland när man ska ha så till varandra. Så att, förut fanns Stockholmsalliansen. Det är dags att blåsa lite. Det är ni som är den nu. Ja, precis. Det blir några kortpassningar att utgå från, tänkte jag. Till att börja med, ni får vara redo att peka på någon annan här. För just nu, vem är er största rival sinsemellan? Hur känns det där? Ingen pekar på AIK. Nej, alltså vi kommer till att bli en stor rival i löpet av kort tid. Vi kommer till att bli det. Vi ska bli bättre. Vi har väl varit lite sovande en säsong nu, men vi ska bli mycket bättre, så då kommer de att peka på oss. Men alltså, du kan ju historien, tvillingklubbarna här. Det får ju inte vara jag så. Lite han får ju inte peka åt något annat. Han pekar dit. Varför då? Jag vet inte. Det är kanske samma stadion. Det är kunstgräs och det grejerna där. Inte sant? Ingen bryr sig om Gnaget längre. Alltså, det är där vi är alltså. Det är helt sjukt. Nej, men jag tycker det är klart att vi vet det här är 3 stora klubbar i svensk fotboll, skandinavisk fotboll, och det här med intresset och den biten. Men det är väl klart att AIK har haft en liten rörig tid. De fick, sen Thomas kom in förra året, var det en tuff situation och klarade sig kvar och haft lite utmaningar, skulle jag tro. Och sen är det ju så att Hammarby har gjort ett tufft vägval som jag tycker är beundransvärt. Att många unga spelare som gör, och så vinner man fotbollsmatcher. Så får man lite framtidstro, och vår senaste match var mot Hammarby, och det kanske valet gör att man gjorde så.
Och du pekade givet på Bosse. Är det Tele2 som gör det eller någonting annat som påverkar? Nej, men det är väl en del i det såklart att vi delar arena. Sen är det klart, nu har Djurgården gjort det så pass bra i ganska många år. Liksom varit en stadig toppklubb senaste 5-6 åren nu. Och det är klart att där vill vi ju alla vara. Vi har varit där och nosat ett antal år men inte riktigt klarat av att liksom kravla oss fast där över tid. Och det är ju ambitionen och då är det i första hand Djurgården som vi behöver komma ikapp. Rivaliteten i Stockholmsfotbollen mellan klubbarna som ni representerar är ju kanske den allra största styrkan. Men är det också en begränsning? Jag tänker om AIK är sponsrat av Åbro, då dricker inte en jäkla bajare den typen av bärs. Alltså att sponsorer dras lite grann från att komma in till er miljö, som ju kan ibland vara ganska hetsk också. Jag tror det finns många lyckade exempel också där man har gått in i alla 3 klubbar tillsammans. Vi har flera företag som har gjort det och det tror jag också kommer ligga i framtiden. Sedan är det klart om AIK har haft Åbro i 19 år, det är klart att man hellre tar en Carlsberg än en Åbro, i vilket fall jag. Definitivt. Så är det. Altså, men det er mer plusser uansett. Altså, rivaliteten er helt fantastisk, og det er der jeg kommer fra så er vi ikke i nærheten. Og det er kanskje noe av det største styrkene med svensk fotball er nettopp det, den biten der. Ja. Gluttar Oslo på den här rivaliteten med avund? Altså, akkurat nå så er det ett topplag i Oslo, og de spiller på, da må du gå over veien for å komme på stadion, altså fra garderoben til banen. Så Oslo har litt mer å tenke på enn akkurat det nå, men kanskje om noen år så er både Lyn og Vålinga tilbake i toppserien, og da har vi ett sånn type derby, altså det har vi. Ja, det är någonting att bygga på i alla fall. Apropå avund här nu, någon spelare, någon grej, någon företeelse, någon detalj som du skulle vilja ha av de andra? Var lite bjussiga här nu, vad ni går med för tankar, var och en. Ja, alltså det, någonting, men jag måste ju bara säga jag kan säga att jag är otroligt imponerad av Nahir Bazara som kittar ihop det här unga gänget och tar stort ansvar och vill vara matchavgörande och göra poäng. Utifrån så tycker jag är grymt imponerad av det och betydelsen av Hammarby. Nu jobbar jag inte med han varje dag, men utifrån så gör han det. Han skulle ta en plats? Ja, absolut. Så tycker jag också är en jävligt glad och trevlig kille när vi springer på varandra. Sådär. Nej, men AIK har haft en kultur med, så det är väl mycket man kan vara imponerad av. Vad jag är imponerad av, det är ju den här som man kanske inte har sett i år, men liksom så här, att det här gedigna, stadiga, liksom att det alltid varit ett topplag och med ett bra försvarsspel. Och jävligt jobbiga att möta. Så att, stabilitet ska jag säga. Ja, så det er akkurat det jeg hadde tenkt å si her, at jeg kunne ønske at vi hadde litt den stabiliteten som det Djurgården har hatt i de siste årene, at man kommer inn i en sånn situasjon, men det er bare for oss selv å jobbe hardt nok, og så får vi skaffe den stabiliteten, og det er vel derfor man er her også, for å få til. Og så er det, i forhold til Bayern, så er det jo det at vi har mye gode unge spillere vi også, men de har vært enda tøffere enn oss nå i det siste til å la dem få spilletid og så videre. Det kan vel ha med at det har vært en litt tryggere periode hos dere også, Mikke, men vi har ekstremt mye gode unge spillere vi også, så vi skal få spilt dem etter hvert, men vi er nødt til å balansere skipet. Vi er nødt til å få skipet til å gå fort framover, og så skal vi komme dit vi også. Stabilitet, då kan man hänga kvar i. Det får man väl kanske inte av att engagera en tränare och sparka honom ett år senare, eller säga tack och hej sinsemellan. Ja, alltså det viktigste for oss er at AIK har bestemt en vei, at vi følger den veien der, og Henning kom inn i, hvis det var han du siktet til, så Henning kom inn i en ekstremt vanskelig situasjon i en stor klubb i fjor og gjorde en fantastisk jobb. Men hade ni inte bestämt väg redan då? Jo, alltså vi hade bestämt väg, men det var helt riktigt. Alltså jag hade ansatt Henning 10 av 10 gånger till. Alltså i den situationen vi var, gjorde en fantastisk jobb, och det var viktigt för oss att visa spillergruppa, men också Henning som kom in där, att han fick en längre kontrakt, så hade vi fick lugn runt det spørsmålet. Men veien til AIK, den er spikret, og den må alle vi som jobber i AIK, den må vi følge, hvis ikke så jobber vi ikke her lenge. Ser ni den raka linjen hos dem just nu? Nej, men det är alltid kopplat till sportsliga resultat. Nej, men det här verkar inte vara det. Ja, och alltså det är klart att det handlar om att vinna fotbollsmatcher. Ja, det är klart att det gör det i slutändan. Alltså det är alltid svårt som utomstående, och även om vi liksom sitter med samma frågor så sitter ju såklart Thomas på en oerhört mer kunskap och information om än alla andra här. Så att jag är övertygad om att Thomas och hans team kommer att liksom
leda AIK på rätt köl igen. Då snackar vi mer om den linjen då, för det tror jag ganska många, även Hammarbyare och Djurgårdare, är intresserade av. Inte minst AIK-are. Vilken är linjen och varför blev det ingen fortsättning? Var det verkligen bara så att de borde ha tränat mer? Nej, alltså trene mer, det er ikke det jeg snakker om, men i strategidokumentene til AIK så står det at vi skal være framoverlutta, et intenst lag, et hardtarbeidende lag, et tøft lag å møte, som Bosse var inne på i stad. Altså, vi har ikke vært det. Altså, tallene våre er for dårlige i treningshverdagen, tallene våre er for dårlige i matcha. Resultatene siden Henning kom inn, og som vi har fått siden jeg kom inn, dessverre så røk vi i semifinalen i cupen mot Djurgården, men vi redda laget i fjor. Vi er på 8. plass nå. Vi har hatt noen vanskelige bortekamper hvor vi ikke har fremstått sånn som vi ønsket, men vi har vunnet 8 av de 9 siste hjemmekampene. Vi begynner å komme en viss vei, men vi er nødt til å bli mye mer intense. Har det varit då en tränarfråga eller en truppbyggsfråga? För då landade det på dig ändå. Ja, alltså det och du valde ändå den här tränaren. Alltså, troppen er som den er. Vi er veldig fornøyd med den troppen vi har. Den er satt sammen av mye gode unge spillere. Vi har mye spillere i den riktige alderen, altså i peak-alderen sin. Og så har vi etablerte spillere. Den troppen vi har nå, siden jeg kom inn, så alle de spillerne som er hentet inn, de trener hver dag. Alle sammen. Og nå er det vel kun Martin Ellingsen. Nå sa jeg litt mot meg selv. Martin Ellingsen har dessverre fått betennelse i akilleshælen, men han er den eneste som ikke trener for fullt hos oss nå. Så vi er i gang på veien. Vi er det. Varför säger alla spelare jag träffar, och man hör också, som flyttar utomlands, oj, vad vi tränar mycket mer utomlands. Vi springer mer. Oftare, snabbare, längre. Springa, det borde ni kunna göra. Även här i Sverige. Jag tror att det kan nog finnas en poäng i det. Vi har ju valt att lite grann lägga om våran träningskultur i Hammarby. Dels tränar vi mycket mer nu än vad vi gjorde förra året, och vi tränar hårdare. Så att jag både hoppas och tror att de spelarna som lämnar Hammarby nu för att prova på utlandsäventyr inte kommer säga det, utan att de snarare kommer att prata om hur pass hård och tuff och bra träning det var i Hammarby. Det sa inte Michael Lado när jag träffade honom nyligen. Han lämnade inte för så länge sedan. Eller menar du att det är en ny träningslåsning? Jag tänker ju lite grann på det sen Marti lämnade och Kim har kommit in. Så att då pratar vi de senaste halvåret egentligen. Så har vi gjort en ganska drastisk helomvändning i form av både träningsintensitet och mängd. Och för oss har det funkat väldigt, väldigt bra. Det kommer att komma program i VTV Fotboll där intressanta fysprofiler säger att svenska fotbollsspelare är lata. Nej, men jag tror om man tittar på EM här nu och tittar på de här lagen, så tror jag att man börjar mycket hårdare i lägre ner i åldrarna och tränar fysik. Att man får en annan balans i kroppen. Det tror jag vi ligger efter i ungdomsfotbollen. Jag kommer ihåg själv när jag var i Portugal och så kom de här unga killarna otroligt starka i sin kropp och sin balans, och det tycker man ser när man ser den här fotbollen som man har sett nu. Hårdhet tidigare, är det så du tänker? Ja, men för våran egen del så tränar vi ju hårt och det är också att man tränar hårt över varje vecka liksom, och har kontinuitet i den träningen. Så jag känner mig trygg i att ofta är det så när man byter miljön, då gör man också intervjun första veckan och då kanske man är i bergen och så springer 3 pass om dagen. Men jag tror vi står oss i vilket fall bra jämfört med om du tittar på en årskalender, att vi håller i det där. Annars så är det ett tufft spelprogram i många av de här klubbarna också. Så att, jag tror vi har en rätt bra träningskultur som står sig bra när vi har dialog med de spelarna vi har släppt vidare. Men sen kanske uppbyggnadsträningen är mycket kortare, mycket mer intensivare. Vi är mitt i ett transferfönster, inte minst ni. Ett dilemma om ni skulle ställas inför det. Cristiano Ronaldo i 1 år. Eller en talang som ni kan sälja, en egen talang som ni kan sälja för 100 miljoner om 2 år. Vad ska ni välja? En egen talang. Säkert? Alla dagar i veckan, ja, absolut. Samma här. Ja, inte jag. Jag skulle ta Ronaldo, men jag får inte slå straffarna. Varannan kanske? Det skulle ge en sån effekt. Fokus. Ja. Hur tänker ni? Nej, om man skulle kunna hantera det 1 år så tror jag, för mig är det en av topp 3 världens bästa fotbollsspelare genom tiderna. Så att, ja, jag är svag fram. Det är rätt anmärkningsvärt att ni står och tackar nej till Ronaldo. Ja, jag håller med. Ni hade ju någonting annat i en annan vågskål, jag inser det. Såklart. Nej, men lek med tanken. Det är klart att han har varit
att han har varit en av världens bästa fotbollsspelare. Jag är inte lika säker på att han är det nu. Det var mer som ett exempel på det. En stor fräsare som har det mesta bakom sig men ändå kan leverera. Och han är faktiskt han är faktiskt en spelare som fortsatt i en ålder av hur gammal han är nu? 85, så han är 39 år. Ja, 39 år. Han ganska bra fysik. Hade väl satt en standard i träningsvardagen fortsatt så kanske, men vi börjar vackla lite. Nej, vi måste välja. Vi tränger att göra det. Apropå det här då, vilket är det största namn som du har tackat nej till? Då måste jag tänka mig lite om. Det får du gärna göra. Ja. Ni andra kanske har något omedelbart under tiden. Ja, men det var ju, jag kommer inte ihåg exakt när det var, men Marek Hamšík där när han blev ju liksom alla klubbar erbjudna. För han behövde hitta någon klubb att spela i framtiden. Det måste ha varit EM, va? Ja, han var på bordet för alla. Ja, liksom han landade nog på alla sportchefers bord och den tackade vi ganska tidigt och väldigt nej till. För att? Därför att det inte passade in överhuvudtaget i vad vi ville göra och det liksom blev ju liksom ett upplägg som bara skulle gagna honom och inte den klubben han gick till. Så att vi var rätt snabba på att säga nej. Det blev Blåvitt så småningom och vi behöver inte utvärdera hans vi var ju också tidigt. Eftersom han spelade med Marcus Danielsson så hade vi ju ganska var tidigt. Men någon annan då? Nej, det är klart bra namn. Jag tror vi alla får bra namn och sådär. Men ge oss en inblick i något. Som jag kommer inte ihåg riktigt på rak arm, men det är väl klart att... Vad har vi? Jag sitter och funderar på, det är ju någon gammal engelsk storspelare där som var liksom där karriären var på väg rakt ner som också skulle hamna i Skandinavien. Enten Aaron Ramsey eller? Så var det. Aaron Ramsey, det tror jag vi alla har fått. Walesare. Walesare, bra. Kan vara viktigt. Bra, kan vara viktigt. Absolut. Ja, men helt rätt. Aaron Ramsey, han ville tydligen fortsätta i Skandinavien. Okay. Och han var också på bordet för alla? Ja, det var han säkerligen. Du knäppte med handen förut, Thomas? Ja, det var det. Jaha, det var han. Det var inte mer spännande. Ja. Men är det ofta så att ni blir kontaktade allihopa och sen börjar spelet sinsemellan? Men jag tror att man har varje har en egen strategi och jag tror det är väldigt sällan det blir krockar egentligen med spelare hit och dit och man är i olika faser. Det är väl vad jag upplever i alla fall. Ja, jag syns det är ganska lugnt det grejerna där. Alltså, det är några goda spelare som blir tillbud som jag har sagt ja till också. Alltså, jag husker första veckan som sportchef i Norge så var det en agent som ringde mig och så har du lust på back? Ja, jag kunde gott tänkt mig en back. Så det var Jeremy Bertot, han hade vunnit seriemästerskap i Lyon i 4 eller 5 gånger och slått Real Madrid 7-3 och varit med. Han spelade för Sarpsborg. Alltså det var intressant. Hur funkar det med agenter? Det har ju varit verkligen på tapeten i rubrikerna, i granskningar under inte minst den här våren som vi har bakom oss. Är ni trygga med alla som ni jobbar med? Eller jobbar ni inte med dem som ni inte är trygga med? Lite så är det ju. De som man väljer att jobba med, de är man ju i regel trygg med och känner att man har en bra dialog och kommunikation. Också. Finns det de du väljer bort då alltså? Ja, det gör det absolut. Av vilka anledningar? Men att det finns en brist på tillit snarare skulle jag säga. I vilka delar? I de flesta delar. I rekommendationer av spelare, kanske när det ska bara diskuteras ekonomiska detaljer i kontrakten och så känner man inte alls att det här är liksom lira med vad vi vill göra. Det är klart, den typen av agenter pratar man ju mindre med. Är det en skumverksamhet generellt eller finns det bra och schyssta jag tror det finns i alla branscher där det finns mycket pengar involverade och snabba beslut och stora. Jag tror alla fotbollsspelare som börjar på sin fotbollsplan drömmer en gång om att bli proffs. Och när den möjligheten dyker upp, då ska det ofta gå snabbt och det är mycket stora pengar och det är klart att har man då ett bra kontaktnät så kan det ju bli så att det byter land och sådär och olika regler. Så det är klart, jag tror vi har en tuff situation. Men jag tror det är viktigt för oss alla tre att vi äger de besluten vi fattar och att man inte är påverksbar. Känner du att du kan säga nej till den du vill? Ja, och att du gör det också, för du har fått den stämpeln på dig, att du kan vara rätt hård i andra sidan. Ja, alltså jag tror inte jag är något hard i det hela tatt. AIK har tagit några ståndpunkter runt det grejen där, men generellt vill jag säga att agenter är ett väldigt, alltså vi har gott av dem, de gör en bra jobb, de jobbar hårt de flesta av dem, och så är det sånt som Micke säger, tilliten kan brytas en gång och gör det så har man inte den relationen. Men det ni har nu då, ni har haft Universal, BP-spåret och Afrika dito. Är ni trygga
med de här lösningarna som ni har och kör på? Alltså, Vet ni, kontrollerar ni eller bara tar ni det som bjuds? Det kan godt hende at agentene ler bak ryggen min, men etter jeg kom til Sverige, jeg ble fortalt at det var veldig tøft med agentene her. Jeg har opplevd dem som hardtarbeidende og korrekte. Jeg har kranglet mye med dem, men jeg har ikke noe annet å utsette på dem i det hele tatt. Så det er sånn det er. Men våra parter vi representerar en klubb och har det ansvaret eller förtroende för att driva den här fotbollsklubben, och sen så jobbar vi med fotbollsspelare och en tredje part är agenter, så att det är en svår värld, men absolut, jag tror du måste ha en trygghet i det arbete du gör och vad föreningen verkligen vill göra. Är du trygg med hela din kedja från afrikanska talangskolor till Årsta? Ja, men det skulle jag nog säga att jag är. Absolut. Okay. Så länge vi sköter saker och ting korrekt, rapporterar in det vi också gör, så är jag väldigt trygg med det. Sen är det ju självklart så att man är liksom ett naiv i det här, alltså att veta vart pengarna tar vägen när de väl har hamnat hos agenterna. Hur mycket ansvar kan vi som klubb ta för en sån sak? Det går väl att diskutera. Hur mycket ansvar tar ni då för respektive spelare? För det är ju allmänt känt att det har varit då och då fall med unga spelare som kommer hit och gör saker som man absolut inte bör få. Hur mycket scoutar man personligheten? Hur gör ni? Nej, men det är väl en föredöme. Så jag ska säga, det är ju bra om man har så mycket kunskap om spelaren som möjligt. Om man har träffat spelarna och har kunskap om familjesituationen, att det byggs upp en trovärdighet innan man kommer till Sverige. Hur ser ni på ansvaret? Ja, men vi är ju arbetsgivare. Det är vårt ansvar att skapa en trygg och långsiktig bra miljö. Sen oavsett om spelaren kommer från Afrika eller om den kommer från Bromma eller om den kommer från Avesta, så spelar det ingen skillnad, utan vi har ett stort ansvar som arbetsgivare att skapa en trygg miljö där fotbollsspelare kan utvecklas. Så är det. Och det är klart att oavsett om spelaren kommer från Avesta eller Bromma eller Afrika, så blir det ju, jag tror att vi behöver vara beredda liksom att ta ett större ansvar. Det är klart om spelaren kommer från en annan kontinent med allt ifrån omställning och kulturella skillnader, och där menar jag på att svenska klubbar överlag behöver tillföra resurser för att kunna ta det ansvaret. För det som händer på planen är en sak, men det är när de lämnar träningsanläggningen. Vad äter de då? Vad gör de då? Vilka träffar de då? Och så vidare. Vad kan man göra och ändå få spela och bli uttagningsbar? Det dyker ju upp titt som tätt. Jeg må bare henge meg på hva de andre sier. Vi er arbeidsgivere og vi er medmennesker, og vi har ansvar for at de er langt, i hvert fall de afrikanske spillerne er langt borte hjemmefra. Det er unge gutter som ofte kommer hit, og det er viktig for oss. Vi har ansatt halvannen stilling til å ta vare på spillere som hele utenfor banen, så vi føler at det er ivaretatt hos oss, men det kunne sikkert alltid blitt bedre. Og det å kjenne spillerne, helst skal vi ha, nå prater jeg mye om afrikanske spillere, helst vil vi ha dem i klubb tidlig og få dem opp på prøvespill, bli kjent med dem, personligheter og så videre. Men det er ikke alltid at verden er perfekt. Noen ganger så er det sånn at du ikke har noe som helst innsikt, men at talentet er stort, og så blir man kjent med mennesket etter hvert. Men ansvaret er stort. Altså når vi henter et menneske fra et kontinent langt unna, så er ansvaret stort, definitivt. Okay. Peka på den som är den bästa förhandlaren av er. Nu blev det lite dilemma. Ja, det här skäms inte. Det är säkert så. Jag vet inte, alltså, jag vet inte. Jag är egentligen ganska bra. Jag är ganska bra jag också. Jag tar den. Jag tar den. Men du gav med det. Det var först. Alltså, peka på dig själv. Ja, men jag hade... Det är ju så svårt att veta. Man kan liksom du ska få prata också, Thomas. Ja. Ibland gör man bra och dåliga förhandlingar. Ja, där har vi alla varit. Ja, men har det gått bra på sistone, tycker du? Nej, vi har inga sådana direkt just nu sådana förhandlingar igång. Däremot så om man tittar på den sista så är jag ganska nöjd med den, i vilket fall sålde ut. Men det är också tack vare att det var en seriös klubb. Den senaste menar du, Lukas Bergvall? Ja, precis, i Tottenham. Och det är väl få från att få göra det på det sättet där alla parter är... Ja, en kille som fyller 18 år får välja om man spelar i La Liga, en ganska stor klubb, eller i Premier League eller i Tyskland som i det här fallet, och så får de välja själva. Och det är inte alltid man kommer i de situationerna, i en ganska svår situation med mycket spekulationer och tryck och yttre påverkan. Hur mycket var det nu då, Barcelona? Var det något? Nej, men hur var det? Nej, men konkret var det så att han fick välja vad han vill spela fotboll.
Och vi lagar ingen vikt i det, utan det som känns bra för Lukas och bra för familjen och vad de tror utvecklas bäst. Och för er var det ungefär samma deal? Ja, jag tror, vissa delar, man vet aldrig, men däremot så vi var nöjda med synnerhet de 2 överenskommelserna vi hade. Okej. Bra slags förhandling i verbal form här, dig och mig emellan. Du pekar på dig själv till slut, Thomas. Ja, alltså jag har gått en god... Är du en god? Ja, jag har gått en god skole med flinke folk i min gamla klubb, och jag har suttit länge i den stillingen där och fått en viss erfaring. Men om jag är så... Jag känner ju inte dessa så gott. Jag gör inte det. Du känner dig själv bättre? Ja, jag gör det, så, men Du brukar ju få ta notan här. Är det så? Ja, så är det. Den tar De har ju jag. förhandlat bra. Då är ju du den bästa Ja, han är ju generös. Och ni rear ut spelare, då tycker folk. Ja, så är det. Och du pekar inte på dig själv? Nej, då är väl jag då är väl jag sämst då. Är det så? Nej, men Bosse har ju varit med, han har ju varit med länge och såklart gjort jättemånga fantastiska affärer. Thomas har varit med, han har ju sålt massa spelare i Norge också. Så det är klart, jag har jobbat en del med Jesper Jansson, han hade en och annan räv bakom örat, så att man har väl snappat upp någonting där också. Till exempel? Ja, men lite grann det här fulspelet. Du fulspelar nu? Ja, nej, jag försöker inte fulspela. Nej, men Jesper gör jag hela tiden. Hela tiden. Ja, han är ju inte här heller. Så nej, det är därför jag kan säga det. Nej, skämt åsido. Men det är klart att man har snappat upp bra saker där med honom. Oerhört skicklig och kompetent. Och som sagt, Bosse har varit med jättelänge och Thomas också. Så att jag har inget problem att sätta på mig den kepsen. Om vi närmar oss slutet, inte riktigt klara, men ska vi snacka VAR eller? Det får du göra som du vill. Det är vi. Nej, men man kan väl säga så här att vad tyckte du själv i EM här? Som TV? Jag tycker att det bevisar att den absoluta sanningen inte går att överföra på fotboll. Det är ju vad jag tycker och tänker, och jag har uttryckt den åsikten då och då. Jag menar att man inte kan frysa bilden och veta exakt att det är precis på den delen som bollen lämnar foten vid en offside-situation till exempel. Är det när bollen träffas av foten eller när bollen lämnar foten och så vidare. Den exakta linjen går inte att dra, och jag tycker att VAR fördummar. Det är vad jag tycker. Nu vill jag höra era tankar och känslor. Jag kör klubbpolicyn där, alltså vi är emot VAR i AIK. Ja. Men din egen då? Nej. Har du bara rättat in det i ledet? Ja, jag rättar mig in i ledet. Du har tyckt och tycker att VAR funkar annars? Nej, jag rättar mig in i ledet. Du vill inte ens säga vad du själv tycker? Nej, jag hör att du, men har du själv en avvikande uppfattning? Nej, så det vill jag inte kommentera. Nej? Jag har lärt mig också hur jag ska uppträda i AIK. Okej, det är nästan VAR-granskning på det uttalandet. Ja. Nej, men jag är också emot VAR, och jag tycker man, oavsett om man har all teknik och man lägger tid på det och domarrum och allting, så fattas det fel beslut som du upplever när du sitter i tv-soffan. Och jag var själv på EM när det blir såna avbrott på 5-6 minuter och man vet vad ska de få jubla eller var det inte. Då är jag mer pro att den svenska modellen tills det finns en teknik som är 100%. Och det är väl så långt jag kan gå som Bosse säger också. Alltså, hvis man har haft ett parallellt univers, hvor man kunde kört fotbollsligar i 10 år och så utveckla systemet. Vi har ett AI och det grejerna där. Det problemet du nämner i förhåll till fot, touch och sånt, alltså det är löst i löpet av sånt med AI om 10 år. Alltså det trenger inte att tänka på. Det är om 10 år alltså? Ja, alltså det är, eller om 5 år eller vad det är. Alltså det kommer till att ske. Alltså det är perfekt det systemet där, men akkurat nu så är det inte perfekt nu. Alltså det är inte det. Nej, jag är emot VAR också, absolut. Och det är klart att vi är i liksom underhållningsbranschen och när man får höra hur folk ser på VAR, framförallt i svensk fotboll med liksom det plockar bort känslan från spelet som plockas bort i förhållande till att det ska införas och så blir det ändå inte rätt. Träffsäkerheten kanske blir lite högre. Men du kommer ändå aldrig att hamna i ett läge där alla beslut blir 100% korrekta, och då någonstans ska vi ha fullsatta läktare och en supporterkultur i Sverige, då behöver de få tycka till i de här frågorna, och det har de gjort och det får vi rätta in oss efter. Kommer ni ändå förbehålla er rätten att gnälla på domslut? Alltid. Nej, men jag tror alltid alla domslut? Nej, inte alla domslut, men alltid har rätten att kunna... Hvis du ser intåget till VAR i Norge, alltså det har varit utfordrande. Alltså de har valt en billig lösning. Alltså man först gör något sånt och må du gå all in. Alltså det är inte någon mellomting. Och det är,
Hvis man ser på amerikansk fotboll, der det, på Superbowl så det 94 kameraer. På norske kamper så det 5 kameraer. Samspelet mellan människan och maskinen, det måste utvecklas. Ja, alltså det går ju inte. Avslutningsvis då hörni, ni är 2, 4, 8. Vad är en bra placering för att den här säsongen ska vara okej? Nej, alltså nu ska jag säga något ända kjedeligere än det jag har sagt. Alltså, hvis vi har kommit ett längre stycke på den vägen vi har lust att gå, så om vi hamnar på 8:e eller 4:e plats, det är inte så viktigt för oss. Vi må komma en god väg i den riktningen, och då ska vi vara ett väldigt, väldigt bra lag nästa år. Det är nästa år? Alltså säsongen är körd? Nej, den är inte körd i det hela tatt, men det är viktigare för oss att etablera den processen och den arbetsmetodiken vi har lust att göra. Har du med dig supportrarna på att det är inte så viktigt vilken placering? Nej, alltså jag tror vi har med oss ganska mycket av klubben som är eniga att vi ska bli en bättre utgave av det gamla AIK, att vi inte ska vara något annat än AIK. Hvis vi får tillbaka de riktiga värdena i spelet vårt, så tror jag supporterna våra, de flesta av dem, accepterar, hvis de ser att tallene blir bättre och bättre och bättre, den ser intensiteten i spelet vårt blir bättre och bättre och bättre, så kan det vara en stang ut eller stang in som gör om vi hamnar på 6:e eller 8:e eller 4:e plats. Det tror jag tror att det är viktigt hos våra supportrar att se att vi går den riktiga vägen. En plats? Ja, men att vara med där uppe och slåss om våra målsättningar, vara med och slåss om Europacuplatserna, vara med där i topp 3, då är du med i toppen. Nu ligger vi 2 efter 12 omgångar och vi har alla möjligheter att vara med och slåss ända in i sista omgångarna, och det gäller att vi gör en bra omstart och andra del av allsvenskan. Vi har ett bra lag och skickligt. Vi har också en utmaning att hantera Europa. Vi hoppas att vi är med där som vi var 2022. Att vara med och spela så långt in som möjligt och vara med i gruppspelet. Sen givetvis så vi har varit bäst i stan 5 senaste åren, förutom att AIK var före oss ett år, så att vi trivs att vara bäst i stan. Så vet du, från 4:e platsen. Det är klart han gör det. Nej, men vi har ju också som målsättning att vara med och utmana om Europaplatserna, och om vi är det med 3 omgångar kvar, då skulle jag säga att det resultatmässigt sett i alla fall kan vara ett lyckat eller godkänt år, absolut. Sen är det ju en massa andra saker som vi vill fortsätta utveckla, både spelarna och spelet, och precis det som Thomas är inne på, liksom ta kliv i rätt riktning hela tiden och känna att vi gör saker bättre även i vardagen. Så att. Är Malmö redan mästare? Eller tänkte du utmana hela vägen om guldet också? Nej, men det är väl alltid, säsongen är lång. Jag tror oavsett, vi har nog säkert var och en utmaningar som vi ska hantera i vardagen, och det är samma för Malmö. De har ett väldigt skickligt och bra lag, och det har de visat. Sen kommer de inte bara kunna springa hem allsvenskan. Det brukar bli spännande till slut, och förra året så kom du väl ihåg att de grinade i Varberg och så fick de en chans till, och sen vann de på en feldömd straff liksom, och det är små marginaler. Så att jag tror den här allsvenskan är väl det som vi alla känner, att det är en otroligt härlig produkt, och intresset som är fotboll i Stockholm och hela allsvenskan, så är det, du har ju sagt det när du kommer från Norge, att du är otroligt imponerad på. Fantastiskt. Ja, och jag tror att vi ska vara jävligt stolta över hur vi har byggt allsvenskan tillsammans, och sen är det väl att du är inte riktigt nöjd med träningsförutsättningar kanske? Nej, och det är jag överraskad över. Sluta med gnäll alltså. Det var så varmt tal. Men visst, vi blickar framåt och förbättrar. Jag har sagt nog om det. Ja, men jag tycker han har... Ja, alltså men det är ju en grund till att landslaget har slitt lite grann, klubblagen har slitt lite grann i förhåll till våra kära naboer i Norge och Sverige. Alltså det är inte något tvivel om att träningsförutsättningarna, alltså vi får prata om oss i Stockholm, alltså då börjar det väl att bli bra hos dere, men vi har väl alla men vi har utfordringar, vi har det, alltså det ska bli bättre i AIK det också. Det är ett viktigt steg för klubben, det som sker nu, att vi får bättre förutsättningar för att göra de tingene vi ska och gå den vägen vi har lust att gå. Bättre och bättre, det tar vi med oss. Stort tack för att ni kom, kul att höra. Tack Thomas, tack Bosse, tack Micke. Tack.